Tjenixen, välkommen till öppna kalendern med mig, kalendrar med mig. Så jag har varit lite ledsen så jag är lite krusidullig i näsan. Och pratat med mamma så jag är lite hes. Ska vi se om det går då. Lucka nummer 6 och jag har faktiskt klippt mig idag därför håret ser ut som det gör. Så ja, ni får stå ut med den här frisyren. Men det är lucka nummer 6. Och den har vi där. Ska vi se här. Och den var ganska rejäl. Vad får jag här för något? Ett kinderägg. Oh my god, aj. Jag har ont i min tumme. Mitt nagelband. Kan den lossna då? Det var lite... Alltså den har gått... Jag har klippt av den. Nu ska vi se vad jag får i denna då. Jag kanske får samma. Jag... skulle visa er de andra som jag fick förra året. Angard. Kan jag... Åh, vad det luktar gott. Jag är hungrig. Jag är jättehungrig. Nej, jag fick någonting. Oh! Jag ska bygga ihop den. En isbjörn. Vi har det till. Som står på en stjärna. Och man kan rita av den. Så får man ish stickers. Eller vad man ska kalla det för. Så man ska rita bak eller runt den. Men jag vet inte om björnen ska vara på under tiden man gör det. För den är ju, nej, de har festat av björnen. På instruktionerna, man får väl göra lite som man vill. Men jag tycker faktiskt det är, alltså, som sagt, väldigt kul att det är lite olika i dem. Alltså liksom, det är bra visat. Så, alltså liksom ändå, tomten där och... Så ja, jag kommer och ha dessa framme. By the way. Det var den. Då tar vi Smarties. Då har vi den dockan där. Åh nej. Ska vi se här. Oh jo, oh my god. Men så att, och jag älskar dem. Alltså de är så goda. De är så goda. Där är någon här i... Eller är det inte i denna? Nej, det är inte i denna. Både... Oj, tjusafesan. Både i den som jag öppnar först och i denna här är det något jag inte är jätteförtjust i. Jag har lagt fram det för att jag skulle visa det. Men det är de som är med papper. Eller här är de. Vänta. Vi väntar med dem. Där är ju de äggen. Jämt till det huset tror jag. Jag tror att det är hasselnöt i dem. Så lite crunchy. Och inklusive i de här med detta pappret. Jag åt faktiskt... Igår och jag kan säga att jag reagerade. Alltså jag är inte jätteallergisk men det är jättedumt. Jag kände av lite här, lite så halvt sulla liksom. Ska jag reagera eller ska jag inte reagera? Alltså jag låg verkligen så på gränsen. Och det var så obehagligt för jag skulle gå och lägga mig. Där. Och då hade jag inte ätit dem med detsamma heller. Så det var inte så att jag åt dem och skulle gå och lägga mig. Det var liksom någon timme... efter. Men den var ju manglad. En tomte. Jag kan hänga den i granen. Jag kan hänga han i granen. Det lär jag inte göra. Jag lär äta upp honom. Det var barisk. Så det var lucka nummer 6.
Så vi ses imorgon igen med nästa lucka.